Kundens drivkrafter och köpprocess. Många som arbetar med marknadsföring och försäljning, även de som gjort det i många år, lägger inte tillräcklig tid på att sätta sig in i kunders köpprocess. Nu menar vi inte bara hur de lägger en beställning, utan hela resan från första tvivlet på att dagens lösning kanske inte duger tills dess att de köpt och tagit till sig en ny lösning. Det här är viktigare än man tror. Det som du väljer att marknadsföra och sälja din produkt eller tjänst kan nämligen skapa ett viktigt kundvärde och motiv för att kunden väljer dig. Om kunden upplever att det är svårt och riskabelt att köpa det du erbjuder, så kan du vinna kunder på att hjälpa dem att köpa på ett bättre sätt än dina konkurrenter, genom att till exempel erbjuda bättre rådgivning eller service. Har du en produkt eller tjänst som kunden inte behöver fundera så mycket på, kan du erbjuda det mest smidiga sättet att köpa på, som exempelvis en prenumeration som vi ser vid förbrukningsvaror, Netflix och Spotify. För att kunna marknadsföra och sälja på rätt sätt måste vi dock först förstå hur det går till då kunder köper. Det ska vi kika närmare på nu. Låt oss börja med att titta på vad det egentligen är som avgör om kunden kommer att köpa. Bilden visar kundens val mellan att köpa eller att avstå som en våg. På den vänstra sidan finns det en belöning som kunden får genom att byta ut dagens lösning. På den högra sidan finns det en uppoffring kunden måste göra för att köpa. Det vill säga att ta till sig den nya lösningen och omsätta den i praktiken. Den sida som väger tyngst vinner. Så. Vad har vi då på belöningssidan? Först har vi behovets styrka, det vill säga hur starkt kunden upplever sitt behov och hur viktigt det är att få det löst. Är behovet någonting som kunden varit medveten om länge men aldrig kommit för sig att ta tag i? Handlar det om att gå ner i vikt? Eller handlar det om någonting som måste åtgärdas omedelbart? Som exempelvis en vattenläcka i källaren. Då är frågan hur väl din lösning möter behovet. Tar du hand om hela kundens problem eller måste kunden även vidta andra åtgärder? Och sen, hur stor är skillnaden mellan före och efter för kunden? Om kundens problem har väldigt allvarliga konsekvenser och resultatet av din produkt eller tjänst löser problemet, så har du gjort stor skillnad för kunden. Nu går vi över till uppoffringssidan. Här har vi den upplevda risk som kunden upplever med att byta ut dagens lösning mot en ny. Tänk om det blir fel? Här finns en upplevd ansträngning som kunden känner inför bytet, och om kunden har mycket annat att tänka på så kanske man väljer att avstå. Sen kommer vi till priset som kunden måste betala för din lösning. Här gäller det att du har hittat rätt prisnivå för ditt kundsegment. Sist har vi den kostnad som uppstår vid sidan om priset. Det kan till exempel röra sig om tid, arbete och pengar som krävs för att göra sig av med den gamla lösningen och lära sig använda den nya. Du måste alltså göra det enkelt och lätt för kunden att köpa av dig. Fundera på hur du kan maximera kundens belöning och minimera uppoffringen. Vi ska titta på hur en köpprocess skulle kunna se ut för en kund. Det är inte så säkert att det ser ut just på detta sätt för dina kunder, och vi rekommenderar att du gör en egen kundresa för din produkt eller tjänst. Vi ska nu gå igenom varje steg och låt oss anta att det handlar om att köpa en ny mikrovågsugn. Första steget är ointresse. I den här stunden har kunden redan en mikrovågsugn som fungerar alldeles utmärkt. När kunden ser annonser om nya och bättre mikrovågsugnar så reagerar inte kunden. Man är nöjd med sin befintliga mikrovågsugn. Men så händer något helt plötsligt. En triggerhändelse. En söndag förmiddag går kundens mikrovågsugn helt plötsligt sönder och börjar ryka. Kunden har egentligen inte råd med en ny mikrovågsugn den här månaden. Frågan är nu om kunden ska ta tag i behovet nu eller vänta. Kunden väger för- och nackdelar kring hur det kan påverka sina matrutiner och kommer till slut fram till att man måste köpa en ny ugn trots att pengarna egentligen var tänkt till semesterkassan.
Eftersom det var 10 år sedan kunden köpte den gamla mikrovågsugnen så har kunden inte koll på vad som finns på marknaden idag och hur mycket som är rimligt att betala. Därför googlar kunden på mikrovågsugnar, läser några artiklar på nätet och tittar på några tester. Kunden upplever att det finns 3 mikrovågsugnar som verkar lämpliga och bestämmer sig för att jämföra dem utifrån sina främsta kriterier som att det går fort att mikra, att mikron tar så lite plats som möjligt, att det är lätt att torka av insidan av mikron, att mikron får kosta max 1500 kronor. Nu kan man sätta igång och jämföra. Kunden kommer fram till att det blir en hypermikro 3210 och kollar var priset är lägst på prisjakt. När kunden har bestämt sig klickar kunden sig vidare till den online-shop som hade lägst pris på prisjakt och lägger beställningen där. Tänk dig nu att McDonald's Sverige uppmärksammar att deras mikrovågsugnar går sönder alldeles för ofta och stod inför valet att byta ut alla sina mikros i svenska restauranger. Hur tror du att kundresan skulle sett ut då? Det är lätt att tro att det är säljaren som gör så att kunden köper, men riktigt så enkelt är det faktiskt inte. Om man bortser från specialintressen så går kunder i regel inte omkring och funderar på vilka produkter, tjänster eller vanor som de skulle kunna byta ut mot bättre lösningar. De har fullt upp med att få sina liv att gå ihop och att sälja till någon som inte upplever att de har ett behov är svårt, väldigt dyrt och ineffektivt. Då är det mycket effektivare att fånga upp människor som upplever att de har ett starkt motiv att överge dagens lösning. I vårt exempel tidigare startade köpprocessen när kundens mikrovågsugn gick sönder. Men det finns fler sådana här händelser som brukar starta köpprocesser och dessa brukar kallas triggerhändelser. Dessa triggers ska vi titta lite närmare på eftersom de är väldigt viktiga för leverantörer att känna till. När en triggerhändelse inträffar så blir leverantörer helt plötsligt väldigt relevanta och ofta välkomna. För marknadsförare och säljare är det avgörande att förstå vad det är som väcker kundernas motivation att ta tag i sina behov. Låt oss resonera lite om vilka utmaningar kunder kan tänkas möta på sin köpprocess och vad du behöver åstadkomma för att hjälpa dem. Beroende på om din kund är en konsument eller ett företag och hur svårt köpet är för kunden så kommer den här processen att vara mer eller mindre enkel eller komplicerad. Av samma anledning kan den också omfatta olika många personer som du måste påverka eller ta väldigt olika lång tid. Att köpa ett nytt kärnkraftverk är väldigt svårt. Det kräver många människors arbete och tar väldigt lång tid. Att köpa nytt toalettpapper är enkelt och går på ett ögonblick. Du måste alltså utforma ditt sätt att stötta kundens köp på ett sätt som stämmer med kundens köputmaning. Vi ska gå tillbaka till köpprocessens olika steg. Ointresserad. När kunden är ointresserad eller omotiverad är det svårt att sälja. Men genom att vara synlig i de kanaler kunden finns i är det troligare att kunden kommer att tänka på dig när en triggerhändelse inträffar. När triggerhändelsen väcker kunden måste kunden bestämma sig för om behovet är starkt nog för att ta tag i. Kunden kanske inte är så glad över triggerhändelsen så det är sannolikt att kunden underskattar sitt behov och prioriterar andra saker istället. Det kan också vara så att kunden är van vid dagens lösning och tycker att den borde räcka ett tag till. Att du tycker att det är självklart att kunden måste köpa nytt behöver inte alls betyda att kunden tycker samma sak. Både privatpersoner och företag har mängder med saker de kan förbättra men som de inte gör något åt. Tänk på ditt eget hus eller lägenhet. Hur många saker finns det som du skulle kunna förbättra? Ny diskmaskin, nytt golv, inbrottssäker ytterdörr. Så, vad behöver du göra för att hjälpa kunden köpa? Kunden är som mest motiverad att ta hjälp när en triggerhändelse inträffar och om du har någon som helst möjlighet att fånga upp kunden här så ska du ta den eftersom du här kan påverka hur kunden tänker om sitt behov och möjligheten att lösa det. Här behöver du motivera kunden att agera genom att både betona behovets betydelse
och visa att det faktiskt går att lösa utan att du för den sakens skull blir en jobbig krängare. Det kan vara svårt för kunden att veta vilka krav man ska ställa på en ny lösning och var man ska leta efter information. Det här gäller framförallt om det handlar om någonting som kunderna köper sällan, som en swimmingpool till villan eller ett nytt ekonomisystem till företaget. Här kommer kunden sannolikt behöva ta ställning i flera steg. Det kan handla om att välja vilken typ av lösning som fyller behovet bäst, vilken leverantör som har den bästa produkten av den lösningstypen och pris. Om inte kunden klarar av att reda ut hur sitt behov ska lösas och vilka alternativ som finns att välja på, kommer kunden att parkera sitt köp till dess att informationen finns. Ju tidigare du som leverantör kommer in i köpresan, desto större fördel har du när kunden är redo att gå vidare med sitt köp. Du vinner kundens förtroende genom att coacha och tipsa kunden om exempelvis viktiga saker i sin kravspecifikation, tipsa om olika sätt att lösa behoven, kanske genom exempel på hur andra kunder gått tillväga. Förslag på var kunden kan hitta bra information eller information om nya sätt att lösa behoven som kunden inte känner till. Du behöver hjälpa kunden att först välja väg, det vill säga rätt typ av lösning på ett enkelt och förtroendegivande sätt och sedan välja just dig och din lösning bland kvarvarande leverantörer. Precis när beslutet ska fattas är det inte ovanligt att kunden blir tveksam. När företaget köper kan den formella beslutsfattaren uppleva att beslutsunderlaget inte är tillräckligt bra. När kunden slutligen ska genomföra köpet kan något krångla eller ställa till det som gör att kunden ändrar sig och byter lösning eller leverantör. Du behöver säkerställa att allt som behövs för att fatta beslut finns framme och att motiveringen till köpbeslutet är stark. Därefter behövs det ett enkelt sätt att lägga en beställning och att genomföra transaktionen. Låt inte ordern gå i stöpet på grund av oklarheter eller krångel när du är så nära. Ofta är det flera personer som du behöver hjälpa och påverka under köpresan. Som jag nämnde tidigare så har det blivit allt vanligare att beslut i praktiken inte fattas av individer utan av grupper av människor. På konsumentmarknaden påverkar exempelvis barnen i allt högre utsträckning beslut som de vuxna tidigare tog själva, som val av bil eller resmål på semestern. På företagsmarknaden brukade många tidigare prata om beslutsfattaren som det vore en enda person. I takt med att det krävs allt mer samarbete på tvären för att få en organisation att fungera fattas dock viktiga beslut allt mer sällan av en enda person. Istället diskuteras viktiga förändringar och köp allt oftare i grupp med flera delar av verksamheten representerade. Det kan vara svårt att komma överens när olika delar av organisationen har olika prioriteringar och syn på vad som behöver förbättras. Det beslut som är lättast att enas om för en grupp är ofta att inte göra något alls och vara så försiktig som möjligt med hur man investerar sin tid och sina resurser. Om du säljer till organisationer kan du vara beroende av att flera olika roller och personer hos din kund kan enas om ett antal saker, som behov, budget och att någon ansvarar för inköpet. Om du arbetar mot företag behöver du veta vilka roller i din kunds organisation som är delaktiga i köpprocessen och vad de behöver för information för att kunna ta beslut. Ju mer du vet om deras mål, prioriteringar och utmaningar, desto bättre. Oftast har du en kontaktperson som sammankallar sina kollegor till diskussion när du inte är där. Det är inte helt lätt att i andra hand presentera någon annans lösning och hantera följdfrågor. Se till att du har ett enkelt material till hands som är lätt att ta till sig även när du inte är på plats. Och du, glöm inte att kommunicera kundnytta och de effekter som kommer med din lösning.